Hej allihopa! Detta är en annan del av Autodoc-företagets videotutorial om att byta bildelar. I denna video kommer vi att visa dig hur du byter fjäderbenslagring Renault Clio 2 själv. Se beskrivningen nedan för länkar till vår webbutik där du kan köpa reservdelar. Lossa på hjulmonteringens bultar. Använd hylsa nummer 18 och ringnyckel nummer 18. Skruva loss nedre fästelementet från fjäderstöttan. Korta loss fästelementet från AB:s sensörskabel från fjäderstöttan. Öppna motorhuven. Använd ringnyckel nummer 21. Använd insektsnyckel nummer 6. Skruva loss fjäderbenets övre fästen. Avlägsna fjäderbenet. Justera fjäderbenet med hjälp av ett fjäderkomprimeringsverktyg. Använd ringnyckel nummer 17. Använd insektsnyckel nummer 6. Skruva loss toppsäten från stötdämparens montering. Avlägsna fjäderbenets övre anordning. Installera den nya fjäderbensanordningen. Använd ringnyckel nummer 17. Använd insektsnyckel nummer 6. Dra åt fjäderstöttans monterings övre fästelement. Installera fjäderbenet inne i hjulhuset. Använd ringnyckel nummer 21. Använd insektsnyckel nummer 6. Dra åt fjäderbenets övre montering. Använd hylsa nummer 18 och ringnyckel nummer 18. Dra åt stötdämparens nedre stötfästen. Anslut tillbaka fästelementen till ABS sensörskabel till fjäderstöttan. Tack för att du tittar på vår instruktionsvideo.